Karina, where you been so long? Karina, Karina, where you been so long? I didn't have no loving since you've been gone. Karina, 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 I love you so. Karina, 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 I love you so. Baby, please don't go. I love you so. Tusen tack! Fantastiskt roligt att ni ville komma. Så många dessutom! Det trodde jag aldrig i våras när biljetterna släpptes. Jag var fullständigt hypernervös. Det här kommer aldrig att gå. Finns ingen som tycker om mig. Finns ingen som vill lyssna. Och Eva, min sambo, hon tjatade. Det är klart. Gör det, gör det, gör det. Och det gjorde vi. Och nu är vi här. Som jag har sett fram emot det här. Jag har ju en ganska blandad repertoar. Jag har gjort väldigt mycket musik i mitt liv. Började 1978 med ett lokalt pop- och rockband. Och sen har det blivit dansband och det har blivit det ena med det andra. Jag förmodar att ni som är här, det finns de som tycker Peter Danielsson är bäst när han sjunger dansband. Men så finns det de som tycker att han är bäst när han sjunger rock'n'roll. Och så finns det en del, Kalle i publiken här. Han tycker Peter är bäst när han sjunger Elvis Presley. Någon säger Peter Danielsson är bäst när han sjunger melodier från Barnatroskivan. Ja, det finns rätt mycket. Sen finns det säkert några som tycker Peter Danielsson är bäst när han håller käft. Det förmodar jag. Nu ska vi dra ner på tempot lite grann och så ska vi bjuda på ytterligare någonting som man inte kunde undgå när jag var ung. Ni kommer att känna igen den här melodin ganska snart. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, whisper words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Words of wisdom, let it be. When the broken-hearted people living in a world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be. Let it be.
let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom. Let it be. Let it be. Let it be. Tack så hjärtligt. Så länge jag kan minnas i hela mitt liv faktiskt så har jag velat stå på scen. Redan i 2-årsåldern. Bagageluckan på min pappas Studebaker. Jag var nog 2 och ett halvt. Dunkraften i handen, sjungande för full hals. Sen har det fortsatt så hela mitt liv. Jag har längtat och längtat och längtat att få stå på scen. Midsommarafton 1965, då kom jag på ett bröllop. Fanns chansen, det fanns ett dansband. Jag for upp på scen direkt så fort dansbandet började spela. Jag fick tag i ett par pallar och stod och spelade trummor i 4 timmar tillsammans med det här dansbandet. Och då visste jag ännu mer att det enda jag vill är att stå på en scen. När jag sen kom till skolan på hösten och vi har teckning. Alla kompisar de ritar bilar, motorcyklar. Jag ritade popband. Hela tiden popband och rockband. Det var allt jag ville göra hela mitt liv. Men jag vågade ändå inte. Jag var jätteblyg. Så när jag är fortfarande i 20-årsåldern, det är helt, jag vågar knappt, det skäms när jag talar om det. Då står jag på mitt pojkrum hemma hos mina föräldrar och har gjort, utav en golvlampa har jag gjort en låtsasmikrofon och står och gapar och sjunger i den. Och inte vågar jag ta kontakt med något band. Men så till slut så gjorde jag det i alla fall. Och det är fortfarande så att i mitt liv, jag kan nog ha varit vilsen många gånger, men så fort jag hamnar på en scen så är jag fullständigt trygg. Och jag älskar det här jobbet. Verkligen. Nu har vi kommit fram till en liten speciell stund här. Vi ska ta och låta 2 stolar komma fram på scenen. Det har nämligen blivit dags för lite. Det tror man inte om man går på en konsert med Peter Danielsson. Men det ska bli lite instrumental musik faktiskt. Det här är en melodi som jag hittade på för säkert 30-35 år sedan. Sen dess har den funnits i mitt huvud hela tiden. Jag har aldrig riktigt kommit ifrån den här melodin. Och när min far gick bort för 6 år sedan, då kände jag att den här ville jag att den skulle framföras på hans begravning. Så jag kontaktade Christer, gitarristen. Kan förresten en stor applåd, Christer Mellåker. Och så hjälpte han mig, vilket jag är jättedålig på. Han hjälpte mig att harmonisera den här melodin som ni nu ska få höra. Och den blev jättefin faktiskt. Vi kommer att få lyssna till Martin Lindqvist som kommer fram här. Och här, mina damer och herrar, har vi en legend i Herrljunga musikliv. Rodolfo Chimé. Ja. Varsågod och sitt, Rodolfo. Rodolfo spelade den här melodin så känslosamt på min pappas begravning så jag kände att det här måste vi göra med, ta med här på den här kvällen. Jag hoppas att ni kommer att tycka om den här lilla melodin som jag komponerade en gång för länge sedan. Det finns möjlighet nu att blunda och njuta.
I asked your mother for you. She told me that you was too young. I wish the Lord never had seen your face, and I'm sorry that you ever been born. Last Saturday night I got married. Me and my wife settled down. Now me and my wife, we are parted. I'm gonna take another stroll downtown. Irene, good night.
night, Irene. Irene, good night. Good night, Irene. Good night, Irene. I see you in my dream. Sometimes I live in the country. Sometimes I live in the town. Sometimes I have a great notion to jump into the river and drown. Irene, good night, Irene. Irene, good night. Good night, Irene. Good night, Irene. I see you in my dream. Stop gambling without staying late at night. Come home to your wife and your family. Sit down by the fireside bright. Irene, good night, Irene. Irene, good night. Good night, Irene. Good night, Irene. I see you in my dreams. Irene, good night, Irene. Irene, good night. Good night, Irene. Good night, Irene. I see you in my dreams. Nästa gästartist har ni här, det är min son Johannes. En stor applåd. Nu ska vi rocka till det lite, jag och han, med en gammal härlig låt från 40-talet. Det var Doris Day som gjorde den här. Den kommer ni att känna igen. When I was just a baby boy, what will I be? Will I be famous? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be The future's not ours. Thank you.
my sweetheart, what lies ahead? Will there be rainbows day after day? Here's what my sweetheart said. Så ska vi ta och bjuda på någonting annat. Vi ska förflytta oss till 9 år sedan. Då började jag en ny karriär, känns det faktiskt nästan som. Då fick jag nämligen den stora äran att vara med i Från Pärleport till Rock'n'Roll. Är det någon här som har varit på någon föreställning någon gång? Det har vi ju gjort alltså nu i snart 10 år faktiskt. Det är inte dåligt. Peter Mjörnestrand och Anna-Lena. Vad fan vad det var svårt där. Ska vi se. Anna-Lena. Kom och hjälp mig här. Ska jag ha den här på mig också? Jo, det är nämligen så att vid första föreställningen som vi hade då. Jag var inte van. Jag var ju dansbandsmusiker. Då tar man på sig kläderna när man börjar och sen tar man av sig dem när det är klart. Men här skulle det, jag märkte jag ju på de här andra killarna. När hade du den här senast? Har jag gått upp i vikt? Ja, så det var faktiskt ett tag sedan. Hade du inte provat den här innan, Peter? Ja, men dra ut den lite då. Eller ja. Du förstår vad jag menar. Änta lite. Hur svårt kan det vara? Du får trä ut den lite. Vi kör så här. Ah, skit i den. Det går bra ändå. De känner ju mig och det är ju kända folket. Jag är alla snygg ändå, eller? Ja. Jo, det var det jag skulle säga. Vart var det vi var? I Vara. Vilken underbart samhälle. Här har jag fått en ny karriär, som sagt var. Och vart var det vi var? Jo, det här med kläder. Jag var ju van att inte byta om, utan jag stod ju i mina kläder. Och de andra bytte ju om hela tiden och det var rätt skoj, märkte jag. Så det gör jag nu med. Ska jag ta på mig det här? För nu ska vi nämligen, det här ska bli, titta vad tjusigt. Synd att jag inte fick flugan på mig, men det får gå ändå. Det här ska alltså föreställa en smoking.
Jo, men det fick man lära sig ett och annat, och man fick också möjligheten att bjuda på sig själv i lite mera komiska situationer. Här ska jag föreställa han husvagnsägaren. Nej, det trodde jag det var på den bilden. Där, titta vad tjusig jag var. Man ska ha husvagn, sjunger där. Tror det finns någon mer bild också på mig och min kollega. Från en julshow var det här för några år sedan. Oj, vad fina vi var. Killen till vänster där. De lärde jag känna. Två tjusiga gentlemen. Långa och mörka är de ser väldigt trevliga ut båda två. Och de har blivit jättefina vänner med åren, och vi tänker fortsätta. För er som inte känner till det så kör vi en Pelleportsföreställning. Vi kör faktiskt 4 eller kanske till och med 5 över 13 dagar helgen. Då är ni hjärtligt välkomna. Jag tror fortfarande det finns biljetter kvar. Och då kommer ni att få njuta utav Bosse Frid! Jörgen Fredriksson! Jag trodde aldrig jag skulle få komma in på scen. Hej, välkommen. Rockfarfar. Ja, trevligt. Välkomna. Ska vi köra några lite gamla godingar tillsammans nu? Ja, vad har du tänkt? Det är ju din show. Det blir en överraskning för er. Ja. Det är ju ni som har lärt mig att man ska hålla på och byta om hela tiden. Och puder på näsan och pannan. Och det är ju så alltså att de skojar ju med mig och så kallar de mig för rockfarfar. Ja, vadå då? Måste bli troligt. Men det är så att de här killarna, de kunde inte ta en ton rock'n'roll innan de träffade mig. Det var smörsångare hit och det var danssteg dit. Nej du, det ska jag säga er. Rock'n'roll, det har ni aldrig kunnat sjunga. Men, sen lärde jag dem detta. Det tackar vi för. Jag tror nog att vi kan ha lärt varandra ganska mycket. Och hur är det nu? Ska man dra upp skjortan ur byxorna också? Ja, vi kanske ska ha dem på oss. Vi är ganska sams. Ja, vi gör så här. Det ser lite fräckt ut. Och så ska vi ta öka tempot ordentligt nu. Ja. Så, nu. Nu ska vi bjuda på lite. Ja, nu är rockfarfar på G. Kom igen, Bosse. Nu blir det lite fart i tillställningen. Du ska till öppna. Doesn't matter what you wear, just as long as you are there.
Tom Rosenfeld. Thank you, music lovers. Tusen tack. Bra jobbat. Nu är det faktiskt så att jag måste ta... Vet ni, alltså, den här jackan, den är fruktansvärt varm. Den ser tuff ut, men den är gjord i plast. Genomsvett här nu. Nu, Thomas på plats igen. Jag ber om ursäkt. Jag pratade lite illa om pianister. Jag skojar ju. Det fattar ni väl. Jag älskar pianister. Även om de kostar mycket pengar så är de... Så är de roliga att ha med. Och nu har jag två stycken. Då ska vi köra en lite Elvis-låt här som vi skitspelade in för många år sedan. Och som jag älskar. Men det är svårt att välja nu. Jag har ju två pianister. Om du fick börja den här låten, hur skulle det låta då? Så här. Ja, det är jättebra. Thomas, vad tycker du? Ja, kan du göra det bättre? Ja, jag vet inte. Det var inte så jag hade tänkt riktigt. Men ni får köra bägge två så kanske det blir bra ställ. Vi säger 1, 2, 3, 4. Härligt!
gammal fin Elvis-låt där. Och det där Paralyzed. Är det inte ett fantastiskt band jag har med mig, eller hur? Ska vi presentera dem för er? Gästartisten här, Thomas Edström. Sen har vi The Horny Horns där bak. Vi har Martin, Anders, Arne, Leif. Bak på klaviaturen har vi också Peter Mjörnstrand där. En gitarrist som jag har jobbat med i många år, Christer. Bakom trummorna har vi Mattias. Hans bror spelar bas, Andreas. Anders Magnusson, Johan Silvén. Och så har vi den fantastiska körtjejerna också där, naturligtvis. Vi har nämligen kommit fram till våran sista melodi för ikväll. Och vi ska ta och bjuda in gästartisterna igen. Här kommer Kent Alm. Här kommer min grabb Johannes. Och vi ska ta och bjuda på en melodi som en gammal fin rocklåt som vi Cederbergs tog upp faktiskt på repertoaren. Ja. Kan jag få lite mikrofon? Tack så du har där, Olade. Cederbergs, ja. Hej du. Alltså, jag hade... Hej du, Peter. Hade... Dig känner jag igen. Ja, gästartister och så. Vänta. Objudna gästartister. Nu ska vi se här. Kan det vara Skytts? Känner du igen mig? Cederbergs, kommer du ihåg dem? Är du så gammal? Du jävla vad jag har dansat till Cederbergs, ska du veta. Vilken tur att jag var på väg förbi här. För att jag tänkte att det kanske händer något här, du vet. Ja, det var ju synd. Det beror på hur den ser på det. Ja, du får en stor applåd här för gästen, gästartisten. Tack så mycket. Vi ska i alla fall ta och köra lite mig emot. Med den här låten, så den heter Bugga till midnatt när vi du, kör det med. Är en jävligt bra låt, är du. Den kan jag nästan utan till. Du, om du vill, Peter. Nej. Så skulle vi du och nej, då kunna ta en duett på den. Nej tack, det går jättebra ändå. Vi då kör tar mycket. Jag den. Han köttar hål i huvudet på mig här. Börja nu. Då tar jag en själv. Du. Vänta, jag ska bara ta upp till mikrofonen. Nej. Kör på. Spela. Sicket jädra drag det på den låten du. Vänta lite. Thank you.
lost her pig. She wailed out, she lost her wig. But the brown, she left, and she got sick. But the dawn, she got mad and grabbed and break. Hey, hey, there's good running in the night. Ooh, but sweet Georgie Brown and sweet Lorraine, they got foggy heads, don't his name. Susie Sue and he don't worry at all. They all got drunk but they had him ball. Hey, hey, there's good rocking at midnight. Stir up a store. Come here. Gonna rock. Gonna rock. Gonna rock. Gonna rock. Gonna rock. Thank you.